Ja, jag sitter här med två medlemmar från den eminenta elektroniska kvintetten Slagsmålsklubben. Hur upplever ni stämningen hittills? Alltså jag... Den är underbar, alltså fan. Alltså jag... Lägg ut dem där så att det inte kommer någon måla på er på golvet. Alltså jag... Vi frågar Björn i bandet. Nej! Alltså ärligt talat, jag är så fruktansvärt full. Och jag vet inte hur spelningen kommer gå. Med andra ord kommer Björn kanske inte alltid sätta sina tangenter där de ska. Alltså, vi frågar Frej istället. Frej, hur upplever du stämningen hittills? Och hur tror du spelningen kommer gå? Fråga om rundgång. Ja, och vad tycker du om Arrest Me? Ja, han... Alltså, Frej, släpp mig. Jag måste gå och kräka. En deckare och en spyr. Detta kan ses som en ganska traditionell Slagsmålsklubben-spelning. Så går det när Maxwell's Hammer tvingar SMK att tratta.